Lär dig stycka och laga en riktigt god skinkstek med tips från Eurocash. Den skinkstek du köper i butik är en del av en hel urbenad skinka. För att få fram en riktigt god skinkstek delas skinkan i tre delar. Av en hel urbenad skinka blir det tre olika skinkstekar. De kallas fransyska, rostbiff och ytterlår. Det som skiljer skinkstekarna åt är deras storlek. Sedan så ska de tre skinkstekarna styckas och putsas. Men tänk på att inte putsa bort allt fettet, för mycket av smaken sitter just där. När skinkan är färdigstyckad har du tre olika stora skinkstekar. En stor bit ytterlår, en mediumbit fransyska och en mindre bit rostbiff. Sedan är det dags att näta skinksteken så den får en fin form innan den säljs i butiken. Placera en kötttermometer i den tjockaste delen av skinksteken och tillaga köttet i ugn på 125 grader. När termometern visar 68-70 grader ska skinksteken tas ut ur ugnen. Täck steken med folie. Låt den vila, helst i 20 minuter, innan du skär upp köttet för bästa resultat.